Kanske tycker du att det är roligare att spela en match eller att tävla än att faktiskt nöta på träningarna. Samtidigt så vet du att det är träningarna som kommer att avgöra hur bra det kommer att gå. Många är vi som drömmer om att bli utvalda till ett regionslag eller att kanske representera Sverige i en internationell tävling. Vi orkar med tuffa träningspass och modiga försök för att bli just utvalda. Vi människor behöver känna att vi blir bekräftade, känna att jag fixar det här och ha någon som tror på oss. Vi mår bra av att utmanas. Vi är skapade för att leva livet med ett uppdrag och ett syfte. Hittar man inte det här syftet kan livet ibland kännas meningslöst och vilset. Jesus säger så här: glöm inte att det inte var ni som valde mig. Det var jag som valde er och planterade er i världen för att ni skulle bära frukt. Frukt som håller. Det är Guds hälsning till oss människor, att han ser var och en av oss och har ett uppdrag för oss. Det är det uppdraget som är vårt verkliga syfte. Vad innebär egentligen det här uppdraget eller den frukt vi är tänkta att bära? I Bibeln används bilden av frukt för att beskriva det goda som växer fram ur något som lever. Ett träd eller en buske finns till för att bära frukt, och på samma sätt uppmanar Jesus oss att göra gott. Genom det kan vi också bli en motståndskraft till det som är ont. För att förstå och leva ut just din del av uppdraget behöver du lära känna Jesus bättre. Att du behöver prata med honom och lyssna på honom. Ungefär som en bra coach som ger både vägledning och uppmuntran. Jesus säger till och med att vi inte kan bära någon frukt på egen hand. Det betyder att vi behöver hans hjälp för att kunna leva ett liv med verklig mening. Det han vill att vi gör är tydligt. Vi ska älska varandra och göra gott mot varandra. Även de som har behandlat oss illa. Jesus har redan visat oss det. Genom hans uppoffring får det vi gör betydelse på djupet. Inte bara för här och nu, utan för hela livet och längre än så.